Kiwi. Du är äpple, apelsin. Ta er en läcker frukt från bonus. Mycket bojlet, aina. Ett la tvärkronor. Ta er en mycket läckra. Smaka väl, så mycket, mycket väl. Kiwi. Trap. Jeg kjenner kjempe her. Jeg gjør bær. Ja, jeg er ikke særlig tojat. Kiwi, sur eble, apelsin. Det det beste fra bonus. Mega boilet, eina, et la tverr kroner.